Wow, säger jag bara. Fortfarande 14 april 2021. Klockan är 17.37 ungefär. Men man kan se, här var jag förvånad. Tänk att bäven kan gnaga ner så stora träd. Alltså. Helt otroligt. Alltså. Snacka om starka käkar och vassa tänder. Där ser man en bakom. Det är också en stor där. Fast den där, vad ser jag där? Men den där var ju jättestor den alltså. Den är ju liksom, den ser ut att vara nästan 40 cm breda trädet ju. Helt otroligt. Och tungt är ju sånt där träd också ju. Så att då, ja, det är helt otroligt alltså det. Men så, ja, det var imponerande att se faktiskt för sig. Så har vi fått sett det också idag. Det var kul. Det är lite mer skog och sånt där. Jag åkte på den grusvägen. Det gick bra faktiskt. Jag trodde nästan rädd att det skulle vara mjukt här på vägen. Men det var inte så att jag ska ta och åka en bit in för in där också tänkte jag då. Det är väldigt trevligt. En trevlig linda här bakom, kolla. Så att den är snötäckt så länge den smälter väl snart. Så att den är en trevlig väg att åka faktiskt. Och sen kommer alltid någon vändplats där. Så att som sagt, ja, det har inte gått åt så mycket bensin nu, fast det åt ganska mycket faktiskt. Så att, men nu har jag välpumpade däck också, så då drar det mycket mindre bensin. Att insekten börjar komma, det är någon mygga som flyger här. Jag vet inte om ni ser den, men jag håller så här, så att den flög alldeles framför här liksom. Jag hade en så här myggfluga och så ser det så ut som. Men det var väl häftigt att se så här rejäla grejer så där, oj. Att de kan gnaga sig där. Så det är helt otroligt. Där ska man kunna kratta upp det där som blir när de har gnagt. För då kan man torka det och använda det som när man ska göra upp eld. Och så där. För man brukar lägga sånt i båten. Vi lärde oss i scouterna då. Och lärde ut det till scouterna också då. För jag var scoutledare för ut i kapellet. Så, där då, så att då börjar man med sån där lövtunt spänta. Typ så där då. Och det är sånt som ligger där ju. Och så lägger man lite tjocka, lite smala stick och så där. Och så lite tjocka igen och lite igen tjocka så där. Kolla där, de flyger. Kolla. Där, här. Den försvann. Jag har sådana små katter, så skulle kunna katta upp där i sig. Och spara så att man ska möjligt säkert få någon hyllig rejäl sådär. Men han ska man spänta själv också så det går ju bra. Jag ska ta och grilla där borta på slogborden åt det hållet. Man ser bergen bakom, jag ska se, oj. Där bakom ser man liksom bergen där, ska se. Där. Ja, det är nog, det är kul att se dem. Ja, men då säger vi hej då på 3 minuter här. Så ha det bäst och var rädd av andra. Och ha det bäst. Hej, hej.